Och det är ju torsdag idag och det betyder att när klockan har passerat 12 då kliver våran egen lilla läkare in här i studion, Carl Johan Bere. Hej Carl Johan. Hej Cici. Och vi ska börja med en hel del lyssnarfrågor vi har fått, så ingen fråga är för dig. Du kan lära dig ro bara så. Olmos, han sitter ju på en båt och har det så trevligt, låter det som. Du är ju på Viskan, eller hur? Ja, på Viskan, precis. Genom Borås. Ja, den här slingrande ormen som av vatten och som rinner genom Borås. Nu är vi i bron som går vid Grand Hotel. Där vad är det som låter? Ja, det är Lars Gustav Andersson som försöker styra båten här med åror. Vi har fått en gäst till här. Jaha. Ingrid Bubblan Gustafsson, hon är krogdrottning här i stan. Det börjar bli trångt på båten med andra ord. Ja, lite. Ja. Men den håller sig flytande än så länge. Kom och rädda den nu då. Jag tror vi skulle få hjälp oss att rädda en stol här då. Närmare. Dagens hjälp. Tack. Picknick i P4. Med Cissi Hallström. Jag vet inte hur det är i Borås, Mikael. Har några badflickor där? Nej, men snart badpojkar tror jag. Är det så? Men kan man bada i Viskan? Ja, det lär man kunna. Ja, det händer väl. Det finns ju ingen riktig badplats här, Lars Gustav. Men har du själv drattat i någon gång eller? Ja, jag har badat här faktiskt när det har varit lite olika evenemang. Man har ju alltid busat. Ja. Så man har väl summit runt omkring här. Ja. Hoppat ner från stadsparken och sådär. Vet. Det går att bada, men jag vet inte vad de styrande säger om det. Polisen och så. Undvik det då helst. Ja, kanske. Nu glider vi in här emot stadsparken och Grands brygga. Ingrid Bubblan Gustafsson, välkommen i båten förresten. Tack så mycket. Du var restaurangchef här en gång i tiden. Ja. Jag har jobbat här sedan, från 1995 till 2010. Men nu har du startat eget. Ja, det har jag gjort. Ja. Jag kallar det för krogdrottning. Vad säger du om det? Ja, det vet jag inte riktigt vad en krogdrottning gör. Men jag har väl jobbat länge i branschen i Borås i alla fall. Ja, sen 89. Oj då. Du, fler krogar än någonsin i stan. Ja, det är trevligt. Ja. Vad beror det på? Dels är det nog lättare att starta. Det är inte så pretto längre. Många som har goda idéer, företagsamma. Och så behöver det inte vara så stort. Alltså man gör små ställen och lyckas bra. Det finns intresse för lite annat också. Men krävs något speciellt i en stad med 100 000 invånare eller någonting? Ja, det krävs ju att folk går ut lite mer än vad man gör, tycker jag. Men det så är det nu. Åtminstone när man går ute så ser man väldigt mycket folk. Ja, jo, men det har ökat också. Jajamän. Det är skillnad. Det blir lite mer Stockholms- och Göteborgsbetonat i Borås också. Ja. Att man har liksom vardagsrummet ute på stan. Vi pratade om det förut också, att bort i de här kvarteren vi är på väg nu, så det är lite som en catwalk. Folk visar upp sig och sådär. Ja, men så är det nog lite. Ja, men det är trevligt. Man klart man vill vara på de ställen där det är bäst. Men sen finns det de som tycker att det är lite hysteriskt här också. Att, alltså vill man se senaste modet så ska man vara i Borås, för här är folk verkligen taggade. Ja, nu halkar du in i modebranschen då, det är inte riktigt din okay, men... Det är klart, jag tycker nog mer att folk ser väldigt lika ut i Borås. Det tycker jag nog. Yes. Ja, det är inte många påfåglar.
Nej, men folk i Borås är väldigt välklädda och jättesnygga och tränar mycket. Och är trevliga. Alltså, det är ju egenmäktigt förfarande i princip, skulle jag vilja säga. Ja, de höll på att drunkna ett tag där också. Vårdslöshet i trafik. Ja, det är. Och detta är alltså... Hur kan fyra seriefigurer bara få åka omkring på Viskan så här? Ja, de åker runt med statsbidrag dessutom. Statsbidrag, eller licenspengar. För argsverkande beteende i högsta grad. Ja. Här försöker man ta sig en liten god öl här på Vinci. Det är ju ingen idé. Då blir man bara stör. Ja, hur har ni det? Det har varit lite Jag tror vi är den största turisten. Vi är ganska svettiga. Vi är nere på något som heter Sandvallsplats. Som är en sån här piazza. Klungor här och tittar på oss och skrattar. Men varför skrattar de? Är det för att ni sitter och öser vatten? Därför vi beter oss så osjömässigt, ska jag säga. Och ror åt alla håll och kanter. Lars Gustav Andersson, han är usel på ro, ska jag säga. Han är mycket bättre på konst och reklam och design och sånt. Ingen sjöman. Nej. Jag har Annette McVeigh här. Det var rätt uttal, va? Det var rätt uttalat, ja. Chef för stans stadsfest, sommartorsdagarna. Ja, i år är jag väl där då, vikarierande cityledare som jag är. Vad betyder det för stan? Ja, men det betyder mycket. Vi ser ju, det är ju en riktig folkfest nu. Absolut, alltså det känns som, ja, de som är nere vid kusten har man ju hört åker hem på torsdagar just för att det är sommartorsdagar. Och boråsaren går man ur huset, tror jag. Är det stort och dyrt arrangemang det här? Det är klart att det kostar ju en del pengar, det gör det, men det ger ju också staden en hel del pengar. Vi mäter ju varje sommar hur mycket folk spenderar. Och ja, hur många turister som kommer hit och allt sånt där. Så visst är det så att sommartorsdagarna är jättepositiva för oss, för Borås som stad. Själv minns jag ju de här dagarna när Lillbabs var här, eller Carola, eller Dileva, och drog hela centret fullt här. Ja. Hur mycket drar Ulrik Munter ikväll, tror du? Jag tror han drar mycket. Jag har fått många samtal i alla fall. Betydligt fler samtal än vad jag fick förra veckan. Av unga tjejer som undrar, kommer han signera? Hur länge blir han på torget? När kommer han? Gör han soundcheck innan? Så att det har varit mycket samtal. Och det står faktiskt en hel del redan framme på torget, längst fram. Men det är inte Lillbabs publiken längre? Nej, det är det inte. Det är nog de unga tjejerna och kanske en hel del föräldrar till dem. Tror jag. Ja. Om det blir regn då? Om det blir regn, ja. De sa till mig när jag började förra året i augusti att det var sommartorsdagarna. Vi har sån tur med vädret jämt. Och jag vet inte, det har regnat de två sommartorsdagar jag har varit med förra veckan och denna veckan. Fast det klarnar upp på kvällen, så vi hoppas väl att det gör så idag med. Höll jag på att säga, klarnar upp då. Inget regn alls idag. Precis. Förra torsdag var ju som ett trollslag. Ja, men... Än så länge är det fint här nu. Ja. Absolut. Jo, ja, det ska klarna upp, säger de. Så jag tror absolut på det. Härligt, Annette McVeigh. Då, Cissi, så ska vi väl helt enkelt tacka lite för oss här, va? Ja, gör det. Se till att komma i land. Ja, vi får också tacka Linda Nilsson från Abbesitas konstmuseum. Ingrid Bubblan Gustafsson, krogdrottningen i stan. Och Lars Gustav Andersson, kreatör och entreprenör. Vad tror du, Ingrid? Blir det en bra kväll? Ja, det är som Annette säger. Det är torsdagar, det är fantastiska. Det är alltid lite moln och någon liten skur så där, för att man ska liksom vara på tårna. Och sen så blir det fantastiskt. En person som ändrar din ton. Det är snabba och precis.